Behöver man ensamhet så är det bara att gå upp i bergen. En reseberättelse per brev hösten 77. Hej M. Måste väl få iväg ett brev till dig innan jag själv dimper ner. Det har varit smått om tid och inspiration till brev den senaste månaden. Men nu har det lossnat och jag skriver på löpande band. Jag är nästan tvungen till det också om folk ska få veta att jag kommer. Lite småstressad just nu. Är det skillnadsgården att kopiera negativ och måste bli klar om en halvtimme för att hinna till bastun med nyckel och ta en öl. Har varit på Åland i 10 dagar och sticker om 2. När jag kom hit gick jag och njöt av höstens skönhet. Kom sen på idén att det skulle vara schysst att jobba ett tag med något utejobb. Och fick ett som parkarbetare. Har gått omkring och mått bra medan jag planterar blomlökar av alla dess lag. Lite överallt i stan. Har varit verkligt skönt att vara ute efter en innesittarsommar på biblioteket. Känns på något sätt onödigt att skriva och berätta vad som hänt eftersom vi snart kommer att träffas. Även om det är cirka en månad till dess. Vet inte exakt när jag kommer men troligen den senare hälften av november. Sticka på lördag till Uppsala där jag ska hälsa på Jay som kommer hem efter en månad på Kreta. Och som i samma veva fyller 30. Sen får jag nog till Stockholm, Göteborg, Köpenhamn och sen vidare till England och Paris förrän jag kommer till Genève. Skriver ett kort eller möjligen ett brev och meddelar närmare ankomst. Har varit skönt på Åland. Jag har funkat och tagit emot. Men nu börjar det gröta ihop sig lite i mitt huvud. Det brukar bli så efter en tid här. Dagarna har varit intensiva och fulla av liv. Varje dag är som en pärla, sa pastor Oberg på begravningen jag var på förra lördagen. Första tiden jag var här var Helsingfors och det jag varit med om de sista veckorna där väldigt nära. Men nu hade fått ge vika för andra aktuellare saker. Vet inte riktigt om jag har resfeber. Det kanske kommer ibland men det känns som om det är långt framme i tiden som jag ska ge mig av. Fast det bara är 2 dagar. Ser fram emot att träffa en massa nära vänner och den första delen fram till Göteborg känns enkel och skön. Det är efter det som det kan börja kärva till sig. Jag är förbannat trött på att svara på frågan vart jag ska. De flesta frågar ju vad jag gör i Mariehamn den här tiden på året och jag försöker svara så behärskat och tillmötesgående som möjligt. Inte jag säker på vart det egentligen bär iväg. Men jag tror att jag ska försöka komma fram till Egypten åtminstone. Hade en skön dag på jobbet idag. Var utanför Västernes skola och klippte gräsmattor. På rasten latchade jag med ungarna. Nej, nu måste jag sticka om jag ska hinna med en öl. Jag skriver alltså en från England kanske. Gud vad jag är rädd för att det ska hända något som hindrar mig från att komma iväg. Många kramar från T till dig. Hej Pia. Har gått och dragit länge på att skriva till dig nu. Tänkte skriva redan i Helsingfors men det blev inte av på grund av uppbrottsstämning och mycket som skulle fixas. Stack från Helsingfors i början på oktober till Åland där jag var i 2 veckor. Var hos min mor som fyllde 50 år den 12 oktober. Kommer inte att vara hemma på julen så det var kul för henne att se mig lite före jag for. Tänkte först gå omkring och inte göra något speciellt. Men bestämde mig ändå snart för att ta ett kortvarigt jobb. Jobbade som parkarbetare i 2 veckor. Och det gick ut på att plantera blomlökar, klippa gräsmattor och rafsa löv i stadens parker. Jag stortrivdes. Njöt enormt av höstens skönhet. Träffade människor som jag annars inte skulle ha kommit i kontakt med.
kände mig öppen och mottaglig. Idag är det tisdag. Jag gav mig iväg från Mariehamn i lördags och har alltså varit på väg i 3 dagar. Egentligen känns det inte som jag skulle vara på väg ännu. Men det kommer väl så småningom. Börjar min resa ner mot kontinenten om ett par dagar. Sticker och hälsar på Kaj i Göteborg och far sedan vidare via Köpenhamn till Portsmouth i England. Där jag tänkte stanna ett tag hos goda vänner. Sen bär det av till Genève över Paris. Och efter Genève kan man väl säga att den riktiga resan tar vid. Då har jag hälsat på alla vänner som jag känner i Europa och blickar fram mot vägens ensamhet. Nu, just nu, känner jag det som att jag är i någon slags mellanläge här i Uppsala. Har varken just kommit eller är omedelbart på väg bort och får ångest av sysslolösheten. Har varit så van vid att ha mycket att göra de senaste veckorna. Att det plötsligt känns tomt när det inte finns något späckat program. Uppsala är ju en bekant stad för mig. Så det är inte så mycket att titta på. Och eftersom jag bodde här i 1 år känner jag rätt så mycket folk. Men har inte någon närmare kontakt med det stora flertalet. Vet inte om jag ska gå fram och hälsa på bekanta. Situationen blir lätt pinsam. Vet inte vad man ska prata om. Det blir för det mesta en historiebeskrivning av vad man gjort de senaste 2 åren och vad man kommer att göra. Jag är trött på att berätta vart jag är på väg. Jay, som du träffat på Åland, har just kommit tillbaka från Kreta där han varit i 5 veckor. Har fått veta lite om ön som kan vara bra att veta. Kommer troligen själv att fara dit. Kanske blir där över jul. Jag skulle gärna lära mig lite mer grekiska än den jag kan. Kan nästan ingenting, men ändå några ord. Har lyckats skrapa ihop 5000 mark som jag har med mig. Om jag snålar så ska jag väl klara mig ett bra tag på det. Jag vet inte hur mycket väsentligt jag lyckades klämma ur mig. Men du vet åtminstone var jag befinner mig och vart jag är på väg. Hälsningar och kramar. Tom. Göteborg den 22.10.1977. Hej Marie. Sitter på något som kallas Jasshuset i Götet tillsammans med Kaj. Rätt flott ställe där en flaska starköl kostar 11,50 kronor. Istället för att komma in på ölsvängen och därmed penningsvängen tog vi en pommack. Klarade mig undan öldrickandet igår också på Renströmska museet. Även det är ett jazzställe. Där var det inte så frestande eftersom det endast fanns folköl. Och det smakar inget vidare. Bra så länge man har inställningen att det inte är gott. Träffade Peter Kjellin, trumpetaren i Stans band i huset där Kaj bor, idag. Han sa att de spelar här ikväll och det blev snack om att jag kunde komma dit. Sa att jag inte ville slösa mer pengar än nödvändigt. Så han lovade att försöka ordna in oss gratis. Och det gick bra. Mest lite äldre ungdomar här. Soft place. Först verkade det som om jag aldrig skulle komma mig iväg från Uppsala. Men till sist hittade jag en bra lösning på mina problem. Fick reda på en kille som kör till Göteborg varje fredag. Och fick åka med honom för 40 spänn. Och det betalar jag gärna istället för att stå på vägen i regn och rusk. Nu har jag samma problem med att veta hur jag ska ta mig vidare härifrån. Det är inte som att åka Interrail det här. Det kräver mer än att bara gå till tågstationen och ta nästa tåg. Har nog tänkt mig lifta, men det är inte så värst lockande. Speciellt inte genom Tyskland i dessa dagar. De syr väl in en direkt där av en eller annan anledning. Har redan hunnit med ganska mycket här i Götet. Har vandrat omkring tillsammans med Kaj och börjat få lokalsinne. Intressant att komma till en stad man aldrig varit till förr. Känner mig lite mer på vägen i Uppsala.
Men jag har kommit underfund med att för att verkligen känna sig på väg måste man snacka främmande språk och träffa andra resenärer. Och det har jag inte gjort ännu. Stans band kommer igång lite mer och det blir mer tryck. Känner flera av killarna i gruppen och vi har haft kul tillsammans. Rökt colombianskt och gått omkring på gatorna i Mariehamn och fnittrat i höstnatten för att sluta hos C på improviserad fest. Det är andra vänner i stan ikväll. MAN spelar på Sprängkullen. Ett ställe som motsvarar Uppsala musikforum. Var upp och titta på det dimmiga Göteborg från Skansen Kronan. En kulle med ett torn på. Vägen dit upp var tröttsam. Var lite påverkad av CS och då kan uppförsbackar bli brantare än vanligt om man längtar efter rulltrappa. Vägen ner var betydligt roligare. En trappa med korta trappsteg så att man kom in i en löjlig gångrytm som var svår att komma ur när marken blev plan igen. Och det inte behövdes höga korta lyft på benen. Satt en stund och undrade om det var Magnus, en kille som jobbade en sommar på biblioteket i Mariehamn, när jag också var där, som satt vid ett bord längre bort. Måste gå fram och fråga om det stämde. Och det stämde. Tycker om att vandra i Göteborg. Finns mycket vackert att titta på. Femininer inte minst. Måste lagra upp lite minnesbilder nu innan jag kommer ner till fulingarna mellan Europa. Som är lite skarpt uttryckt det för Jay. Skulle gärna ha någon att dela vissa upplevelser med. Medan andra bara är till för mig själv. Helst skulle jag vilja att Thea var här. Hon cirkulerar fortfarande väl mycket i mitt huvud. Skriver många brev i mina tankar till henne. Får alltid mani på att tänka tillbaka på vad som jag gjort de senaste veckorna när man är ute och reser. Vad gjorde jag för exakt en vecka sedan, två veckor sedan och så vidare. För 4 veckor sedan var det fest i Alberga. För 3 veckor sedan var jag i Janakkala. För 2 veckor sedan på bastun och lyssnade på Björnligan. Och för 1 vecka sedan i Uppsala och drack Sudden Comfort. Det är en brud som sitter och tittar på mig, säger jag till Kai. Ja, så säger Kai. Och hon har tittat på mig sedan jag kom hit. Vad gör man åt sånt? Sitter och blir förbannad på sig själv. Runt omkring sitter människor. Och när jag tittar upp och skäl mig en blick ibland finns det ansikten som bär på något som påminner om människor man känner. Jay hade sett en kille som liknar mig på Kreta. En tysk. Han hade råkat i samtal med honom och tyckte att han kände honom eftersom han kände mig. Men så var det ju inte alls. Öppna 9:e paketet Röd Norti från den limpa som jag köpte för exakt 1 vecka sedan. Hälsningar från Göteborg, från en hostande.